Men kinare, vart gjorde du? Ja, han är på andra sidan. Ja, jag ser er. Varför ser jag ensam här? Så jag tror att vi fångar, jag vet inte varför. Det blir svinbra det. Jag tror det är bara för jag har tomteluvan på mig. Ja. Du bara skaka. Är det en T-Rex här? Låter som det. Oh my god. Den släcktes. Jag hoppade. Oh my god. Jag tycker det är lite bränt. Ja, det luktar lite bränt här. Är det någon som tog med sig marshmallows? Nej, jag har inget. Nej. Här finns... What? Är det sönder det? Men då alltså. Var det en båt vi var på? Dag ett, en ö. Det är ju tält och sånt här, så vi går och kollar där kanske. Men vart tog soldaterna vägen då? Ja, de bara stack iväg. Ja, de bara small iväg. oj. Keycard, tablet, medical kit. Då kan man kolla. Det är vissa grejer där. Ja, jag kan få notes och radiogrejer. Vänta, vad är det här? Beacon active, rescue and route. Aha. Jag tror att vakterna var här. Inne på M så kan du se hur många spelare man har mördat. Är det mer att vi ska mörda folk? Kan man prata lite? Ja, ska vi gå vidare kanske? Jag tänker, när vi har det idag så vill man ju passa på att få mycket gjort. Jag har också en flare gun jag hittade, så att... Vad är det här för buskar då? Okej, limpa testa käkar om, se om de är farliga eller inte. Ja, Det är svampar. Det är så svampar. Jag slog mig på den. Gå inte in nu. Det är en taggbusk. Ja, det taggar. Det är taggiga svampbuskar. Ja, min värsta mardröm. Jag har sagt så, tror jag också om varandra. Det känns som att vi borde gå i ljuset och kanske inte är mitt i skogen när det är så mörka. Men det lyser där borta, jag vill bara se. Vad är det? En portal! Vem känner sig modig att gå in? Vänta, då fick vi... Transport 2, we received your distress signal. We're currently requesting an extraction team. ETA 24 hours dawn. Seek shelter for the night. Så de kommer rädda oss om 24 timmar, men vi måste att hålla oss vid livet. Okej. Ja, men då så. Ska vi gå in där med det? Det känns som ett lite bra sätt att överleva på. Limpa. Okej, limpan du. Och löfter. Vrider mig snabbt. Nej. Jag kände inte alls så bra då. Nej. Så ni kunde ta in till er hit? Nej. Är du utomhus? Ja, jo. Okej, jag antar att vi bara går framåt och så kanske vi hittar honom. Ja, så länge vi hittar utomhus så kanske vi hittar honom. Borde vattenfall där borta. Och det kanske finns reproar borta. Oh my god. Oj, litet hus också. Alltså, det är ju lite segt att vi inte har någon mat och vi förlorar våran enda limpa. Stort hus där på kullen där borta. Där! Okej, jag bara kollar här om det är loot. Det är ju ficklampa. Ficklampa. Du tror den. Vad är det här då? En glowstick. Ja, då är vi redo för natten i alla fall. Det är bra. Hörde du det där? Nej. Du, där borta är en repro. Jag hörde ju värsta metalljudet ju. Där borta är en lekbro. Ja. Lekbro. Det är en bro där borta. Limpan går bron över vatten. Sånt där observatorium i närheten också. Om du kollar mot den här bryggan här, kan du se min SOS-signal jag gömmer fick lampan nu? Brygga? Vilken brygga? Jag har ju flägen här. Vad är det om jag skjuter upp den? Testa att skjuta flägen till den bron så kanske han ser. Oh my god. Kolla den borde du se. Ja. Jag ser en marker på den till mig. Ja. Vad? Säg att du såg det där. Jag såg ingenting. Först är det en sten här under bron. Precis här på bron så stod det en svart figur som bara kollade på hur det försvann. Nej, det ljuger. Jo, hallå. Nej. Jag har varit här i typ 3 minuter. Du börjar redan bli galen nu. Ja. Det lovar. Där ser han. Där borta. Jag var borta så länge. Det här observatoriumet Limpan pratade om ju. Tjena Limpan. Men just det, här hade vi även en jättekonstig random tavla. Ja, men vad fin. Something feels off, strange, peculiar, dangerous. It seems crazy, but
I feel like I'm being watched. There's eyes around me and above and behind me. Det känns lite som Olof. Ja, Olof, varför har du skrivit en lapp här innan vi kom hit? Det jag säger, det är som de kollar på mig. Oh my god. Ja, det här ser ganska coolt ut. Oh no, blir det redan lik natt eller? Ja, det är solnedgång nu, ja. Men då har vi ju känt det här då. Ja, det är tält här ju. Ja, med grejer i. Det är bara tomma lådor. Jag hittar glow sticks. Nice. Hittar en hatt. Ska vi sova här inne? Ja, ta det. Väldigt mysigt. Och en till flashlight. Yes. Laser pointer. Åh nej, det är natt. Olof, kom hit. Åh nej, vart är ni? Du vet vad jag sa. Ja, jag är inne. En dator. Hit. Jag också har fått en ficklampa. Oh my god! Oh my god! Nu såg jag också något. Ja, eller hur? Stod på trappan. Jag hörde det där också. Titta vad jag fick. Sån här så att jag kan se liksom värme. Och jag kan se när det är mörkt. Medlarna. Transport 2, continue to hold out for the night. Rescue will arrive at the location of the signal beacon. If needed, signal at the lighthouse. Do not remove uniform and be misidentified. Escape prisoners to be killed. Och vi är landed prisoners. Ja, precis. Det är inte vi som var vakterna. Nej, exakt. Så de ska bara hämta vakterna. Där borta är ju lighthouset. Längs på helt andra sidan ön. Jag kan ju säga så här, jag ser väldigt bra på distans nu med de här night vision. Och en revolver. Ja, jag är en revolver. Okej, där borta. Ser ni inte det? Nej, alltså, jag kan se några pelare bara, men... Ja, exakt. Åh, det tror jag. Oj! Alltså jag har... Oj. Jag kan spå tillbaka. Jag tycker att vi kan dela upp oss imorgon då. Så två personer går till Globen, två personer går till pyramiden. Och sen möts vi mitten efter det. Dela upp oss! Man ska aldrig dela upp sig alltså. Jag börjar på en skräckfilm. Ja, verkligen. Och så att Olof har pistolen så tänker jag att jag kan väl gå med honom. Men vadå? Du vill inte gå med mig istället? Nej, vad har ni att erbjuda liksom för mig? Jag har vänskap. Oj, nu kastade jag min. Glowsticks är cool, jag kan ta du nu. Det är ifall drowsy. Godnatt. Gudmorgon. Oh, dag två, the hunt. Oh my god. Oh. En helikopter där uppe. Va? Där! Jag tror vi borde sticka ifrån då, innan de hinner komma. Men det är bra att vi kan se vad de skriver, då vet vi ju deras plan. Ja. Så det var deras tablet vi snodde i början. Ja, de har ingen aning om att vi har koll på det. Alpha Team, search the island. Extract any remaining personnel of B Corp. Transport 2 carried prisoners. If encountered, exterminate. Gud. Det är något här. Något har kraschat. Det är ett plan. Va? Där. What? Okej, vad är planen med detta planen? Oj, det har blivit nedskjutet ju. Eller? Min Nightwish igång. Det är fan... Olof, vi behöver inte din revolver längre. Okej, jag är helt okej med att gå med limpan. Ni kan ha eran yngda revolver. Jag hittar också en revolver. Är det en treasure map hittar ni? Oh my god, det är hela ön. Och det står exakt var det finns treasures. Vi måste ha typ E8. Du, när du får den här. Okej, tack. Då ska vi se. Precis. Vi börjar med F1 och F2 istället, för att där är skeppet. Och så gick vi till observatoriet och sen nu är vi... Ja, vi är vid F8. Där ser man planet. Men hallå, precis bredvid oss är det värsta byn. Och sen norrut så är det typ så här planlandningsbana. Rakt nedanför här ska det vara en by. Ja, det är det ju. Oho! Ja. Men ska vi ha två som går till observatoriet så kan vi mötas upp vid byn sen. Ja. Men jag kan ta med mig limpan eller lugnt. Han ser ut att ha ganska big guns här. Ja, ta det lugnt och vara försiktiga. Så lycka till. Ja, ha det bra länge. Okej, nu skyndar vi oss. Ja. Vi ska hitta större guns än vad limpan hittar. Ja. Och vi kör paradiset. Här kan vi leva i alla våra dagar. Så ligger det bättre än vad du har om hittar. Eller? Och här borta, Olof, vad är det? Solpaneler. Wow. Binoculars, tack. Gärna. Du, kolla vad jag hittade också. Climbing tool. Vänta, line launcher. Zipline! Oh my god. Men ska vi prova ziplinen ner till Olof och Limpan då? Ja. Verkligen för Limpan. Du. Jag provar rakt ner där bara. Och det är något torn där. Du. Åh. Oh.
kolla Olof. Oh my god. Hey, wow. Vänta, vi har en garden. Nu har vi åkt helt fel. Vänta, va? Då är byn rakt fram där borta, tror jag. Vi söker genom hangaren, sen drar vi bort de andra innan natten kommer. Olof, det är ett plan här borta. Är det ett plan? Du tror inte att det funkar tyvärr, men fatta vad coolt. Vänta. Planet kanske funkar, det är bara att generatorn är offline. Kan vi få igång den så ska vi kunna fixa planet. Du, jag hittar en GPS. Vänta Olof, nu har vi fått med det andra. Alpha team, the island is getting dark. The experiment of this island will be roaming around. Follow protocols from your briefing if you encounter it. Det måste ju vara saken vi såg. Ja. Okej, vi måste ta oss tillbaka till de andra nu, känner jag. För att det kommer bli natt och sådär. Det var så klart torda ju. Åh nej. Vart är det någonstans? Vi är på väg. Somnar vi här, då är vi riktigt illa ute alltså. Grabbar, vi är här. Yay. Vi är nästan framme. Är vi här? Tjenare. Oh my god. Var det hälsad? Okej, var ska vi sova någonstans? Jag har fixat en floodlight så jag tänker att jag kan lysa upp platsen. Jag har bommat av den gången där borta, du ser. Perfekt. Och sen försökte vi bomma av här, men vi hade bara 5 sådana plankor så det gick inte att bomma av helt. Ska vi sova i det här huset då? Ja, det kan jag. Vad stärkte det? Kunde du dom? Vad är vi var? No sightings were recorded today. Vi får ju där inne. Var ska vi gå då? Vad cool heat vision det var. Ja. Kolla vad vi också hittade. Vi hittade en scoped rifle också. Va? Yeah. Vänta, you feel a sniper scope watching you. Ursäkta. Va? Va? Nej, men måste vi in här. Var? Vänta, hade du ett sniper scope på dig? Ja, precis. Jag feel drowsy. Åh nej, nu kommer jag samma dag också. Yep. Nej. Oh my god. Jag hoppas att den där väggen skyddar oss. Ja. Du får skjuta tillbaka på den som sitter på oss. Men jag ser inte någon med heat vision. Åh nej. Godnatt. Men godnatt. God morgon. Bad omen. Oj, det regnar. Dag 3. Ja, men vi lever i alla fall, det är bra. Ja. Just det, sniperskop, vänta. Vänta, vad? De sköt mot dig. Spray. De är där. Yes, jag ser. Jag ser inte dem. Ja, jag ser dem också. Kan du skjuta dem? Det är ett helt gäng ju, vi måste därifrån. Oh my god. Oh my god. Nej.